Nu ska vi hem till en person som egentligen bor i Las Vegas men är hemma i Sverige för stunden. Hon är i grunden en hästtjej. Hon slog igenom i en serie med sin stora familj. Och nu jobbar hon som artist och influencer. Häng med in till Klara Hammarström. Men kan det vara? Är det en dörr verkligen? Men det här måste vara ett förråd. Jätterädd. Ingen svarar mig. Men här kan ingen bo. Tror att man går ut där? Nu svarar hon. Gå ut till bakgården, sen till vänster. Vänta, vänster. Nej men det är där du bor. Vi stod här och bara... Stod ni här? Ja, vi var så, kan det vara här inne? Nej, men, och att jag stod och knackade på den där typ förrådsdörren eller vad det här. Där kommer ingen öppna. Nej, Här. gud vad trevligt. Alltså det här är min lilla... Nej men för fan vad mysigt. Jag dör. Vad är ditt favoritfika? Nej men nu var jag till Lill Ica här runt hörnet och så köpte jag det svenskaste vi har. Mandelkubb, det var inte igår alltså. Nej. Fuck vad man älskade mandelkubb och mjölk. De här stod vid kassan. Gott. Alltså jag bara, varför inte? Och kanelbullar. Och kanelbullar. Men du, på tal om mat och sånt, så tänker jag, vi brukar ju också alltid ta en titt i kylen. Ballsy, öppnar upp. Ja. Men alltså, ja. Så här är din kyl. Men gud vad hemskt det ser ut här. Vad spännande. Det är så mycket mat för att du är själv här känner jag. Ja, alltså... Vad gör du? Alltså lagar du mycket mat? Ja, men jag lagar väl ganska mycket mat. Det här är från Tareq Taylor, var här. Det här var en matlåda jag gjorde igår och sen så skärde jag upp lite melon här. Men jag gillar att laga mat. Det är lite, du har mer liksom Starbucks till Sverige. Ja, tänkte jag säga. En halv öppen Red Bull för jag dricker aldrig upp. Men gud, det här ser så... Är du en Red Bull-person eller? Nej, det är jag inte. Det här, nu var jag på körslaget och så smugglade jag med mig lite hem bara. Alltid lite så här. Rekvisita ja, där. lite arvodesgrej åker med. Det är inget... Influencer-kyl? Nej, det är inte. Nej, det här men vem får det? Men här har du lite eyepatches. Ja. På tal om beauty. Ja. Vad är det där? Ja, det är lite mediciner och andra grejer. Det är lite Diverse. Men gud vad du låter! Och här då, är det något litet lopp du har gjort? Ja, det där är Stockholm Marathon. Ja, det här på kylen kommer det som ligger framme för stunden lite grann. Så att det är lite brev. Inte så du ska bli påmind varje dag. Nej, inte. Och jag glömmer bort det här. Men, vet du vad det också känns? Det känns väldigt så här nostalgiskt. Visst. Som man hade hemma. Alltså att man satte grejer på kylen. Jag får ju så mycket teckningar av mina syskon liksom. Men det här är ju från fans då kanske. Är det det? Ja. Brev och sånt. Ja, men jag känner att jag har en skyldighet att egentligen ha mina syskons teckningar. För de gör så fina teckningar. Ja, men det här är ett fans va? Ja. De flesta åker kanske in i en mapp liksom i garderoben för att... Men får du då det här skickat hem till dig? Ja, det får jag. Hej Klara, mitt namn är Erik. Du har en engelsk röst. Och fint hår. Och fint hår. Och jag undrar hur många år, om du undrar hur många år jag är så är jag 11 år gammal. Och jag såg dig vid mellofinalen. Ha en bra sommar. Gulligt. Ja, sånt är jättefint. Men om du går ut, vilken åldersgrupp är det som kommer fram till dig mest? 13, 14, 15 kanske? Tänker du mycket på det att du är en förebild? Nej, det gör jag inte. Nej. Absolut inte. Det är inte så att jag bara, fast samtidigt så gör jag ju ändå det. Alltså jag känner ju att i det mesta jag gör så tänker jag ändå alltid till. Att såhär, okej, vem gör det här för? Vad har jag för liksom, folk som ser till mig? Så jag skulle säga generellt så gör jag det. Ja. Men inte i vardagen när jag gör saker. Nej. Då är det så här, om jag vill hoppa över staketet då gör jag det. Liksom. Om jag ska springa till bussen då är det så här, det är skitsamma vem som ser mig. Ja, men du tänker ändå över dina val ibland. Alltså för att du är så, jag är en förebild, jag borde göra det här typ. Absolut, och det tycker jag alla borde göra. Och framförallt när man har folk som ser till en. Och då väljer man kanske lite bättre bara av den anledningen. Ja, exakt. Alltså att man bara väljer... Men, och man har ju en sån power. Tänk hur många som följer dig. 100%. Och som tittar på det du gör och vill vara som dig och så vidare. Och sen gör man ju liksom inte alltid rätt val ändå. Nej. Rätt val för mig är ju inte att göra rätt val för någon annan egentligen. Nej, men exakt. att man kan välja att göra smarta val som kan influera andra till att göra lite bättre också. Exakt. 100%. Men du, hur länge har du bott här? Det här är min sova över-lägenhet och place i Stockholm här jag landar emellan alla grejer jag gör. Har du haft den länge den här lägenheten? Ja, men vi har väl haft den i familjen i typ 5 år kanske, längre än så. Här hade jag min första mellofest. Kul! Som blev... När är första gången du var med? Första gången jag var med var 2020. Just det. Sen jag var med 2021, nej 2020, kanske 2021, 2022
och 25. Så det var... Så första gången du var med, då var du bara 19-20 någonting? Ja, exakt. Skulle fylla 20. Wow. Ja, det var stort. Det var stort då. Jag har ju inte stått på scen innan, så det var... Var det din liksom debutgrej som du gjorde? Det var min debutgrej inom liksom musiken. Men också så stort att det var Mello som är debut. Alltså Ja. annars kanske man ändå gör lite andra grejer innan. Alltså man blev Tragglar sig inkastad. fram. Ja. Verkligen. Jag hade gjort ett framträdande på Bingolotto för att de skulle se att jag vågade stå på scen typ. Någon vecka innan där. Och sen var det rakt ut på scenen och man bara... Ja, det var stort. Det var kul. Men när skulle du säga att startskottet liksom blev för att du blev känd? För ni hade ju en tv-serie som handlade om hela er familj. Exakt. Och skulle du säga att det var startskottet att du blev känd? Eller var det mer när du började med musik? Jag tror att det var en kombination av, om man säger Häst-Sverige visste ju vilka vi var då. Vi är 2019. Det var precis i skedet med Mello egentligen. Övergången. Vi filmade ju min övergång från hästarna och när jag tänkte börja satsa på musiken. Och vi fick med att jag kom med i Mello. Ja. Och sen så blev säsong 2 uppskjuten för det var krock med Mello och vi släppte ju på SVT. Så att det blev lite delay där på ett halvår. Men i samband med vi släppte serien och att jag var med i Mello, mitt ansikte blev lite mer välkänt för svenska folket, inte bara Häst-Sverige. Men jag tror att vi hade ändå fått en ganska stor push inom Häst-Sverige. Så man kände ju redan att det var mycket som hände som inte hände innan serien. Är ni 12 stycken? Ja, men vi är 12 stycken. Ja, det är svårt att komma ihåg alla. Ja, det är ju det. Och kommer det här intresset från mamma eller? Ja, men intresset kommer från mamma. Det gör det garanterat. Hon fick ingen häst när hon var liten. Så att, det var en stor passion som hon hade. Och när hon fick möjligheten att ge oss hästar så fick vi hästar. Hur många hästar hade ni? För ni bodde typ på en hästgård eller? Ja, så vi har under perioder flyttat runt. Under perioden när jag kom hem till Sverige egentligen vid 2019, då hade jag bott utomlands i 2 år. I Tyskland och på Irland. Men innan dess så växte vi upp tillsammans i Hälsingland där vi byggde vår hästgård. Och då hade vi ungefär 20 hästar kanske. Ja. Gud. Som ni alla då fick hjälpa till att ta hand om typ, och rida på och... Alltså när jag tänker tillbaka, vad fan, alltså vi har haft så mycket hästar genom åren. Men ja, det har funnits hästar för olika tillfällen. Nu har vi ju kanske runt 10-14 hästar. Men var det självklart att ni skulle hålla på med hästar? Det blev självklart. Eller liksom, blev man tvingad in i det eller tyckte man det var kul? Det blev ju så här självklart, förstår du? Att det här har alltid varit tanken från min mamma. Liksom. Lite så att det har varit så naturligt att vi också ska göra hästar. Eller tävla med hästarna. Och då såg man inte något annat egentligen. För att det kändes som att man var ju så investerad och det var ju så himla kul. Så det är klart man ville fortsätta. Man ville ju bli bäst i världen på att rida. Ja. Och sen så har jag alltid varit den här tjejen som alltid springer runt och hörs och låter och sjunger. Och folk känner igen mig. You're the girl that always sing on the horse. Jag var så här, yeah, that's me too. Och jag stack väl ut lite grann gentemot mina syskon som är ganska så. De har en personlighet som går i linje med att vara en hästmänniska. Lite så. Lite lugnare. Lugnare, väldigt pedantisk och... disciplinerad. Ja, det hände några så här incidenter under några tävlingar. Jag la ut allting på Snapchat och bara så här, du vet min personlighet, jag fick ju alltid skäll och bara så här, Clara, you need to grow up typ. Och jag bara så här, varför jag passade inte in typ så här. Hade med mig min gitarr när jag flyttade utomlands, plingade lite på den, hade fortsatt intresset med musiken, men då fick det bli så att jag sjöng på ryttarfesterna. Flyttade du utomlands för hästarna och liksom tävla och allting? Så 2013-14 så begav sig jag, min tvillingsyster och vår stora syster Matilda. Då var hon 18, vi var 13-14. Då flyttade vi till Irland och dockade in ett system där hos landslagstränaren Sally Corskaden för irländska landslaget. Och fick liksom bo hemma hos henne, träna i hennes stall, bo med hennes familj egentligen. Och bara träna för att komma med i landslaget i Sverige och göra en satsning. Gud, skål! Gud vad mysigt skål. Att du är här. Jättemysigt! Ja, så trevligt. Jag är så glad att vi fick till det här. Jag med. Du är också så otrolig med din energi. Tack. Det måste du ändå få höra mycket. Men, du känns som en genomglad person. Ja, men jag är glad. Grundglad person. Ja, men det skulle jag säga att jag ändå är. Jag hatar väljer... också korkarna. Hatar dem. Ja, det är en grej man gillar när man kommer till USA, att man kan ta bort. De finns inte. Ja, fan god. De är goda du. Ja, det är fan gott. Nej, men jag ser glaset halvfullt alltid. Hela tiden. Ja. Är det någonting ni liksom är uppväxt med eller är det bara så du blev? Ja, vi har bra vibe i familjen ändå. Så. Och det är jag uppväxt med. Att så här, allt är möjligt.
träffar mina syskon, de är nog likadana. Många av det. Du och din tvillingsyrra. Och sen har du alltså är det ni 3 som är äldst? Nej, så att, de äldsta syskonen är 5 år äldre än oss. Och det är mina trillingsyskon. Så det är trillingar och sen tvillingar. Så det är trillingar och sen är ni tvillingar? Men hur många av er är helsyskon? Ja. Alla? Ja. Ni alla är helsyskon? Ja. Det är helt otroligt. Men många är jag bara alla. Ja, men för ofta kan det ju vara familjer, alltså om det är så många barn så kan det ju vara från olika, att så här, du hade så här många innan äktenskapet, du hade så här och så klumpades alla ihop. Men ni är liksom en core family. Det är 14 pers i familjen. Ja. Herregud. Jag vet, hur många Hur syskon tog har man du? sig runt? Ja. Jag har ett helsyskon och ett halvsyskon. Ja, det har det. Men det här är ju ändå spännande, för på tal om liksom om man vill ha barn och hur många barn man vill ha, så brukar det ju också grunda sig lite i vad man själv är uppväxt med. 100%. Så det känns ju kanske som att du vill ha flera barn. Eller så är du traumatiserad. Nej. Men alltså det finns ett medel här liksom. Hur många vill man ha? 6, 7. Nej, jag skojar. Fy fan, nu känner jag mig... Alltså jag är så... Nu kände du dig rakt i din generation. Ja, gud nej. Jag har varit med mina småsyskon, hon fyllde 10 här. Ja, det är mer den. Ja, men alltså 5, så inte 6, 7, men man kan alltid gå upp till 6, 7 kanske. Men jag känner väl att 5 barn har varit nice. Och din kille är också med på det här, eller? Ja, men absolut. Ja. Bara, hur många syskon är de? Han har bara en storebror. Men han Så känner ändå att en stor familj. Ja. Och Att, då blir det i USA ni kommer bo då, eller? Jag är öppen för Vart han behöver vara? Ja, vart livet tar oss. Jag ser absolut att han ska vara i NHL i några år till. Ja, 7-8 år minst, tänker jag. Kommer du flytta dit nu? För du bor där egentligen och nu har du bara varit hemma för jobb. Ja, jag kan visa vad jag är hemma för. Jag har varit hemma för att få mitt visum. Ja, this is an American visa. Hur länge får du vara där då? 3 år. Jag har ansökt om ett eget visum. Liksom, oberoende från Alex. Jag hade kunnat åka med Alex och bo där egentligen. Men då får jag inte vara där och jobba och tjäna pengar. Nej, just det. Det här året, eller året som var nu, att försöka göra en bra visa-application för att liksom, jag vill vara i USA, jag vill jobba i USA. Det här är varför jag borde få jobba i USA och vara i USA. Så att jag har tagit körkort i Vegas nu. Wow. Så att man kan ha liksom alltså Vegas, det är ett ställe jag alltid vill åka till. Är det så? Ja, du måste är det som en låtsasvärld? Det är ett lekland för vuxna, typ. Men jag tycker om Vegas. Jag tycker om Vegas. Det är nära för mig att åka och jobba. Det är lite långt bort. Det är lite jobbig tidsskillnad skulle jag säga. Det är det jobbiga tycker jag med. Jag försöker ändå att docka in ett system över i USA. Jag har ju velat gjort en satsning och delvis för min egen skull, men stor del också för att jag vill bo med min partner. Ja, och att det är vårt liv där borta. Så att, why not? 2 flugor i en smäll. Boom! Ja, och jag tänker det är den bästa delen alltså för just musik också. 100%. Alltså USA, det är ju där du ska vara. Ja, det är den största marknaden. Vi har så mycket liksom, låtskrivare och kultur i Vegas och i Los Angeles som ligger relativt nära. Så att för mig är det jättebra. Men det är bara en stor värld. Har du liksom satt igång arbetet med musik i USA? Ja, men det har jag. Ja, så du har ändå grejer på gång där? Så jag har ändå grejer på gång. Jag har en manager som bor i Los Angeles som jag började jobba med förra året. Mina hemmaproducenter och försöker nu bygga mig liksom ett stall av mina egna låtskrivare. Och liksom, ja men jag känner de här personerna, jag vill jobba med de här personerna. Jag har haft några runder av sessions heter det. Skrivit lite musik och nästa steg är att försöka hitta något label eller något team som man ändå vill gå med för några nästa releaser typ. Sakta men säkert. Fortsätter du ändå jobba med Sverige? Nej, så jag är osignad här i Sverige. Ja, just det. Så att jag har nästan till inte så mycket grejer kvar här. Nej. Förutom att jag har alla mina fans och mina kontakter och radiostationerna och allt sånt där. Det kommer jag ju inte släppa liksom. Mest spelat på radio över alla. Det här är det så? Ja. Wow. Med on and on. Helt sjukt. Fy fan vad sjukt Ja, alltså. av alla låtar. Nej. Jo, det är helt stört. Då får man en sån här. Kommer du ta med dig dem där nu till USA? Nej, Eller får de här är stanna? kvar här. De får stanna här. Det här är Sverige-topplistan. Och det är då alla topplistor på alla streaming-sajter som finns. Och då det måste vara etta på alla liksom. Som ser ut så. Och så, det är ändå coolt. Och så får du en sån här för... Men gud, ett litet halsband. Gör du fortfarande mycket jobb, alltså så här, samarbeten och grejer med Sverige? Ja men det gör jag. Alltså typ på din sociala kanal och ja, såna alltså jag vill ju göra mer. Jag är lite så... Ja men det gör jag. Alltså, vi har ändå aldrig gjort så himla mycket samarbeten. Bara inte lagt min tid och energi där. Nej. Men jag tycker att det är väldigt kul. Men kommer du vilja satsa även på den delen?
Ja, På det tycker jag är kul. Instagram och Alltså samarbete jag och älskar sånt. ju samarbeten och sociala medier. Kan du inte börja med YouTube? Jo, alltså det hade varit kul. Tänk vad kul att få följa dig i USA. Ja, det hade varit roligt. Jag har ju faktiskt lite tankar på typ, vi håller ju på med tv-serier så jag har ett tv-team som följer med. Och vi hade en säsong som släpptes på SVT men det här är lite annat koncept och lite mer jag som håller i tyglarna. Så Oj, att, vad kul. ja, lite mindre public service och mer livet. Och jag tycker om att inte bara vara själv. För jag är inte så himla mycket själv i mitt liv. Utan jag är bäst när jag är med folk egentligen. Och när jag träffar folk eller när jag är bland mina syskon eller med min familj. Så att lite going back, lite Hammarströms seriesäsongen till vad jag är nu. Och följa med lite Vegas, lite vart jag är på väg. Hur länge har han sitt kontrakt? 2 år. 2 år där. Ja, så vi har precis... Och sen kan det bli någon annat ställe. Ja, sen kan det bli något annat ställe. Det kan bli något annat ställe innan dess också. Ja, just det. För du vet aldrig. Tradad. Tradad. Ja, så det kan ju bli vart som helst. Man ska vara beredd på att flytta när som helst. Men jag gillar vårt hus som jag har nu. Det är nice. Ni bor alltså i ett något? hus där. Fy fan. Ja. Är det här jul i Vegas? Så är det jul i Vegas. Med hela din familj då? Hela familjen var på plats. Vilket är Allihopa? Hur många tjejer är ni versus killar? 6 tjejer, 5 killar blir ju fel. Det blir fel. Så nu har du glömt någon. Amanda, Matilda, Klara, Selma. Att era föräldrar, alltså tänk så när man ska åka någonstans. Och bara, Annabelle. är alla med? Ställ er på led, ska vi börja räkna den här klassen? Du, det har hänt många gånger. Alltså du vet. Man går och gömmer sig och bara hoppas de glömmer mig. Den heter, vad heter det? Ensam hemma? Ja, det har hänt. Det har hänt. Ja, det har hänt. Någon är glömd. Någon är glömd. Någon det är kvar på förstår någon jag. flygplats och så ringer de. Alltså det hände senast på matchen när vi var på Alex match i Vegas. Annabelle då, hon hade försvunnit. Men vi visste inte att hon hade försvunnit förrän matchen var slut sen. Och hon hade varit borta en kvart kanske. Men vi bara, vad fan är Annabelle? Och vi är ju så många så att alla kan ju hänga med alla liksom. Så att hon är ju 10, hon kan ju gå med oss äldre, hon kan också vara med de yngre. Och då när hon byter grupp då, så, mellan oss så försvinner hon. Hon är på toaletten. Hon kan ju engelska så att någon vakt får ju tag på henne till slut. Och hon bara såhär, hon har en batch på sig, hon är backstage liksom. Hon bara... My sister's boyfriend plays hockey. Vegas Golden Knights. I'm backstage. Och de bara, vi börjar med att visa upp bilder på olika spelare då. Som heter Alex för att hon ska identifiera Alex då. För att veta vem som är relativ till. Och hon lyckas ju med det här. Och vi hittar ju henne sen för att vi kommer på att hon är borta. Och vi går upp och då får vi ju skriva av henne från poliserna. Men alltså det var bara så här galet. Har du upplevt någonting i USA än, för det känns ju som att det är ett mycket hårdare klimat och lite mer kallt än det svenska klimatet kanske. Och speciellt jobbmässigt. Alltså du är väldigt mycket mindre såklart. Det finns ju hur mycket talang som helst. Men det är ju en fördel att vara svensk. Och att jag har haft min fluffiga uppväxt här liksom. Upplever man det som en fördel att man är svensk där? 100%. Det ska jag säga. Alltså jag tycker ju överlag så är jag också blond tjej, ser bra ut, kommer från en bra familj, en bra uppväxt. Så det går ju lite enklare då. Det gör ju det. Om man ser till alla andra människor i världen, hur tufft det är att komma in någonstans. Liksom. Och speciellt i USA där man ser till Sverige i många olika fall. Liksom. Det är fint att vara svensk. Och det är klart folk kollar till Sverige. Så att de jag jobbar med har redan bra koll på vem jag är. Om man har varit på topplistorna i Sverige så syns man ändå i världen. Det är ändå coolt. Vad är din stora dröm? Har du någon sån? Och gud, det där är jättejobbigt. Det är klart jag har en stor... Det blir så himla suddigt någonstans med tiden, tycker jag också. För att en stor dröm är ju att nå ut till ännu fler människor och skapa någon låt eller flera låtar som kan bli sådana som man aldrig glömmer. Jag vill ta mig till Billboard. Det hade varit jättekul. Topp 100 i världen. Och det tror jag är möjligt de närmaste åren. Man behöver bara hitta helt rätt team, skriva helt rätt låt och bara bli bättre på det man gör. Ja, exakt. Sen tjäna mycket pengar och ha en bra familj har ju varit jättekul. Liksom, att vara När ska fri. ni börja skaffa ert första barn? Det vet jag inte. Nej. Alltså jag är lite rädd. Men känner du någon press med det? Att du ändå vill skapa dig en så stor karriär? Din kille jobbar väldigt mycket och skapar en karriär. Och att du ska hinna med att skapa en stor familj? Egentligen inte. Inte Nej. nu när jag ser till min egen mamma som ändå är liksom 50 plus och har... När fick hon sitt första? Gud, det där är en bra fråga. Hon är väl typ 57 nu. Så minus 30.
27 Alltså, jag menar hon var ju ändå ganska ung. Ja, Alltså, relativt. Ja, fan, jag blir ju fan äldre. Alltså jag tänker fortfarande att jag är 20, jag är alltid 20. Nej men Nej, men för jag det är väl tänker, snart. och speciellt i Stockholm är det inget konstigt att vara så... 27, 26. Nej men 23. jag tänker att du kan vara 30... Ja, vad nej är- absolut inte. Jag tror att det finns en tid för allt. Jag hade ju jättegärna pangat in allting för jag gillar ju allting samtidigt. Alltså jag kan inte vänta på någonting heller. Utan om jag vill ha någonting så har jag det nu. Men jag vet också att om jag sitter där med en hund eller en katt eller ett barn så kommer jag bara behöva välja Monaco eller, eller bara hemma med hunden. Och det är liksom, då kommer jag vilja resa och göra den grejen också. Och sen så vill jag jättegärna ha en liten rosa som är, det är min lilla syster, hon är världens sötaste, det är klart jag vill ha en liten sån. Jag tycker typ att det känns lite läskigt då också att skaffa barn nu och det, jag har inte tid för det. Känns så. Men du, det här är ju lite spännande. Du kör liksom lite förvaring här och var, eller? Ja men 100%. Här är ju, jag har ju kört Vasaloppet. Nej men gud, du har kört Vasaloppet. Jag gjorde Vasaloppet som reporter för Sverige, eller Oj. Sveriges Television. Här har vi Stockholm Masked Singer. Vi pratade om det innan vad det var i Masked Singer. Isprinsessan. Nej. Caramel. Ja, jag var karamellen. Och här har du liksom diverse. Ja, men det här plockade jag upp igår då. Någon flott liten Dior. Ja, alltså här har Gillar jag du väldigt dyra fina grejer. saker? Ja men jag älskar dyra saker. Så. Men det är inte så att jag köper in så mycket dyra saker själv kanske. Och det är inte så att jag är obsessed med det. Men jag har lite... Ska jag visa något då? Ja men gör det. Vad har vi? Vad är det här? Någon Dior-päls? Det här är en Vad fan säger Louis tror jag. du? Nej, men gud. Ja, men det här är ju liksom, det här är bara min garderob här. Ni ska se, jag bor ju i Vegas just nu. Så där har jag ju min garderob och så där. Det här är ju grejer som jag kanske inte plockat upp än. Köper du dem vintage eller köper du dem ny? Nej men så att jag har faktiskt lite familjemedlemmar som är väldigt investerade i liksom fashion och sånt. Som jag får lite prylar av. Jo, så att jag har inte köpt in dem här själv utan jag får ärva saker. Som jag... Fortfarande. Ja. Men nu har det bara levlats upp. Alltså levlas upp nu totalt. liksom ärver man Chanel och Louis Vuitton och så vidare. Ja, den här fick jag i somras. Så jag hade på mig på en middag som vi hade i Monaco med de som jobbar på Chanel. Nej. Jo, den här är så fin. Vadå, du hade en middag med de som jobbar på Chanel? Ja, vi hade, för Emma då, min halvmormor, är väldigt nära. Och hon är flott. Hon det är hör jag flott. direkt. Hon är jätteflott. Ja, hon har lunch med Chanel. Eller Ja. liksom, Hon gillar liksom det goda hon gillar det goda livet och det fina livet och det gör jag också. Så det är väl jag i familjen som ändå är närmst liksom fashion och gillar fashion. Men i Sverige som sagt så klär jag inte mig jättemycket med såna här grejer. Hur mycket shoppar du för varje månad? För mycket. Alltså Vad skulle du uppskatta det till då? Alltså jag lägger inte mycket pengar på nöjen och sånt egentligen. Men Nej. det är för att jag själv inte räknar in kläder som nöjen. Nej, Så att, det är inte nöje. Alltså jag lägger pengar på kläder som jag ska på scen, det gör jag. Men jag skulle aldrig gå och köpa liksom Men någonting så här som vardagsgrejer då? Det är inte lika mycket eller? Gud, jag vill inte gå in och se mina konton. Men alltså, jag kan kanske lägga... Det beror på vad det är för månad. Men så här, till Mello, om jag ska ha liksom massa olika looks i vardagsoutfits. Jo men till Mello det är en annan sak. Ja. Det är en speciell. Ja, men kanske... Men shoppar du liksom? Jag shoppar lite mycket. Det gör jag. Lite för mycket. Alltså det här är ju de grejerna som inte går in i garderoben just nu. Och då har jag ändå ett förråd. Men kan Och du där lägga uppe. så? Över under, kanske. Ja. Alltså Om det- 15. Jaha okej, 15. 15, 20, Jag var så, är det 30? 50 000 i månaden? Ja, men vissa Det kan ha månader, blivit, Ja, absolut. Om det är så att det behövs för min satsning typ. Ja. Men det är inte, alltså det är inte ofta. Nej. Alltså man har ju tagit på, alltså jag har ju väldigt mycket grejer. Men det är säkert en stabil utgift på 10-15 000 i månaden då eller? 100%. Alltså det är bara, då tänker jag mig själv. Då är det så här strögrejer. Ja, precis. Fan, jag lägger nog väldigt mycket mer. Alltså jag vet faktiskt inte. Det här är typ det enda jag har som jag känner att det här är min hobby. Typ. Ja. Alltså förstår du? Ja, jag förstår precis. Ja. Och köpa in roliga... Ja, vi gör det. Bra. Vad lägger du på då? Och Men vet du, det var det jag tänkte när jag ställde frågan. Då var jag så här, om någon hade frågat mig så har jag ju ingen aning. Vad är det här? Det är Hermes. Nej men gud. Så det här också då. Men det här är ett set. Kolla vad snyggt. Lite Gud, så. det var ändå en grej som jag verkligen inte visste om dig. Du har mycket liksom små saker överallt. Vad är det här? Ja, jag tänkte de där kommer inte... Ja, det där är min syrras kort. Ja, så att, Är hon lite spirituell alltså? ja, men jag ska säga att jag har lite spirituella... Har du det? Ja, syskon och familjemedlemmar. Det har jag garanterat. Titta, här har vi liksom... Men du är inte det själv eller? Så går jag runt och
Rena. Vi kan rena lite grann när vi ändå är här. Alltså, och Ja, här har du några kristaller. Är det kristaller där? Jag har massvis i USA också, jag har inte börjat använda. Men det här är väl... Och sen en liten jag tycker det är spännande discopenna. med liksom lite så... Det är spiritual. Ja, tycker du det eller? Jätte. Har du börjat nu när alla andra är galna? Nej, alltså jag är ju i grunden en liten häxa kan man Du är säga. det? Du är det alltså? Men jag har alltid fått höra att jag är det. Men känner du sen- av liksom... Ja, jag känner av mycket saker. Jag tycker ju själv, eller alla tycker väl att man är en bra människokännare. Kände du att vi kom med dåliga energier? Nej. Jag tänkte så här, jag måste klänsa här nu när jag går förbi om jag ändå kommer in på det. Ja, så att vi får en bra liksom... En bra vibe. Vad trevligt. Alltså, Är det en spegel, tror jag? Den där är så jävla bra. Och nu ska du få ett tips till. Den här går också på Amazon. Ja, tryck på den. Oj, Den här kan jag ta med mig när jag är på liksom, ska någonstans. För att man vet aldrig hur ljuset är. Och den här var med i julklappsleken på julafton. Och du kan trycka på den, då kan du byta ljus. oj, bra. Och Det då där kan var du ta bättre. upp det och ner det också. Och den här då? Den här var med på julklappsleken och ingen ville ha den. Och sen så fick Men du ville ha den? Nej, sen fick en person den. Ellen bara, oh my god. Oh my så. God. Och då så bara köpte vi alla in den. Så den här har du ju i väskan. Åh jävlar. Ja. Åh gud, och sen är det liksom gånger 10. Ja, det är hemskt. Åh fy fan jag vad man vet, inte vill alltså se jag det. vet! Och så kan man ha den i väskan liksom. Men den är Nej, vilket perfekt. dåligt självförtroende man Jag fick. vet! Men det kolla är på dig också själv ugly innan. truth. Kolla i gånger 10 här uppe. Nej, jag vet. I know! Går du att göra mycket sånt? Jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Va? Aldrig varit på ansiktsbehandling? Aldrig. Jag har aldrig gjort någonting i hela mitt liv. Typ. Nej. Alltså, Men vad skönt. Alltså du har aldrig testat någon... Nej. ingenting. Ingen fillers, ingen botox. Nej. Jo, jag gjorde botox i armhålorna för 3 månader sedan. För att jag ville pröva och se om det funkar. Jag fick tipset av en familjemedlem att bara så här, okej, men svettningar. Och man behöver inte överdriva svettningar. Men om man vill få ner svettningar. Du vet på sommaren när man har vita tröjor. Det spelar ingen roll om man luktar eller inte. Men ringar. Ja. Och det får man när man väl bara så här sätter igång huvudet. Bara, nu börjar jag svettas. Nu börjar jag svettas mer. Och jag som står på scen mycket. Jag har inget problem med att ha svettringar eller svettas. I don't care. Men jag förstör mina kläder. Ja. Alltså jag förstör mina kläder. Dels om man har smink eller produkter. I don't know. Men då testade jag i alla fall och sätta in botox i armhålorna. Det låter som att man sätter in botox. Men man sprutar in botox i armhålorna. En sån. Och du har känt skillnad? Nu har det varit så Nu kallt. kom jag hem Ja. och bara så här, gud jag måste byta deo. Det är någonting som händer. Och då kom jag på att det är fan 3 månader sedan jag gjorde de här grejerna. Så jag har inte märkt någon skillnad. Nej. Vad jag trodde. Eller så är det bara att nu är det så här efterbiverkningar så jag svettas ännu mer. Nej, Jag tror bara nu kommer det det kommer tillbaka. Ja, så det har jag gjort. Och det går att göra svettningar i rumpan och allting om man har det. det Så går att göra så mycket. Och Dyra kunna så här- skor har du också. Det Ja. ser jag direkt här, vad fina skor. jag har Louis mycket Vuitton. skor i USA. Vegas. Ja, Vegas. De här är ett par go-to. De här är så här, Jättefina. alltså de är så enkla och Vad har du sköna. för skostorlek? 41 typ. Ja, det 40. kändes som... Ja, jag har bastanta fötter. Men de här är sådana som man kan... Ja, de är snygga. jättesköna liksom. Ett par fina Dior. Jo. Gud, det är liksom verkligen Här en också. fashion closet. Nej, men, Fina. men du vi se köper om jag har- lite av de här grejerna själv, eller? Ja, men det gör jag. Alltså, Eller du menar att du får alla de här? nej, men jag har köpt lite själv. Och det är väl en blandning av, Ja. av diverse olika grejer också. Det finns lite... Jag Jag vill gillar ju också ha en att köpa från pärla med Kina. mormor. Ja. Och sen lite kläder här. Och sen har du lite så merch. Här har du liksom en Fanta-bänk, Ja, just det. eller? Det här är ett bud som jag fick av Fanta. Ja, Och där har den du här samlat är- lite grejer. Ja. Sparar du tidningsgrejer på dig själv? Ja, men det gör jag. Men okej. Gud, nu börjar jag lite nervös här. Vi börjar närma oss Vi badrummet. börjar, Men du bara, så här, helvete, nu börjar vi sakta men säkert komma till badrum. Ja. Men här Här uppe, du har som ett litet loft här uppe. ja, det blev så nu när jag åkte över. Jag kanske har någon mellodräkt här uppe. Har du det? Oj. Så att den här hade jag på mig idag på mello. Och den här är ju då gjord efter dig såklart. Alltså den Ja. har man måttat ut och... Den Men här- ser du någon mer dröm med liksom mello och sådana saker? Eller är det mer Mello känns för mig som ett avslutat kapitel. Ja, det är så. Ja, det är det. Och det har varit så kul att vara med. Jättekul. Och det är typ bland det bästa jag har gjort såklart. Så mycket folk som har stöttat och peppat mig genom åren. Och vilka låtar jag har fått framföra genom Mello. Men mitt mål känns som att jag kan ju fortsätta släppa låtar och göra samma grej. Fast inte då tävlingssammanhang i Mello. Och Har du några svenska programdrömmar? För nu gjorde du körslaget. jag gjorde körslaget här tillsammans mot Cancer. Och det var jättefint. Vi tjänade, eller vad man säger, samlade in 108 miljoner
i finalen i lördags. Svenska drömmar inom TV. Alltså jag får ju väldigt mycket förfrågningar om olika program. Och jag känner väl lite så här med alla program, Let's Dance eller alla de här programmen som man blir frågad om. Det krävs så mycket tid för att vara med i ett sånt program. Och jag vill ju liksom gå in och göra någonting helhjärtat egentligen om jag ska väl göra det. Det här är väl saker som inte används som därför lagt här. Fast också som används för att det här ser ju... Gud, där är liksom en sån kavel för kroppen. Typ. Ja, exakt. Det bara ligger lite saker. Vad tar du Nice. för tillskott? För jag såg du hade... En hel burk där Ja, ute. exakt. Okej, jag tar inte ett enda tillskott just nu. Jag gör ju alltid försök. Ja. Du vet, man köper in allting och så köper man in såna där. Den där funkade ju. Men då måste min kille göra den. För han kan jag tänka mig, han är ju ändå duktig med sin kost och med sina tillskott och allting. Jättebra. man Jag köpte är en till här atlet. inne. Alltså, Ja, men det var den jag såg när jag Ja, gick då förbi. tänkte jag, fan, det funkade med den där. Ska vi göra så att det finns 4 veckor då? Men inte kommit längre. Nej. Men tillskott vad är man ska din ta, tanke det är typ att du så här ska ta då? Man ska ta allt. Som Man ska ta allt. Jättebra. Sen kanske jag tar så 3-4 grejer per dag max. Ja. D-vitamin, D-vitamin, ja. kreatin. Kreatin, just Ja, det. jag har läst så mycket om hjärnan och kreatin nu. Alltså det är en stor forskning jag har begått. Också bra för Muskler, ja precis, och orka mer och så vidare. Men det är hjärnan där som jag har läst på om. Ja. Sen tar jag magnesium. Magnesium är bra. Ja, alltid på kvällen. B12. B12 har jag tagit i perioder. Ja. Men jag vet inte varför jag inte tar det längre. Kommit ur. Sen har jag börjat med NAD+. Men här är liksom, här är en liten vas. Ja, men här blir det lådan som Tändare. då ställt ut här. Så den här Lite, finns inte liksom. Det här är min sovmössa. Den här är jätteviktig. Bra! Det här fanns det lite Vet du, ögonskuggs. sovmössa, det är det bästa. Jag vet inte, sover någon med det här? Ja, alltså, Förutom jag gör det. Du gör det, Nej, men varje alltså, skillnaden när man sover med en sån här och Ja. inte, folk fattar inte. Nej, men jag Håret går måste inte jag måste börja sälja såna här. För det här är Ja. liksom... Det finns inte... också typ ingenting på marknaden. Nej, Den där är jättebra. den här är underbar. Jag sover med den enda natt. Vart har du köpt den här? USA. Alltså, Ja, det är det. TJ Jag har ju Maxx eller beställt vad som min- helst. Jag är Varför glad är att såna man här är lådor så influencer i Sverige. För det är jag ju inte utomlands än. Nej. Och det är så nice med alla utskick man får. Fick jag lite Ja, härlig. förlåt, jag tog bara för givet att Nej, du... kör på. Alltså fördelen med att vara influencer då, det måste ju du också säga är nice. Att man kan få så fina utskick och bud. Verkligen, vi Så har ju otroligt tur. Ja, så man har möjlighet att pröva grejer. För att hur fan ska man pröva smink? Nej, och man hade i ju inte affär? kunnat köpt så mycket saker heller. Nej. Det är ju de grejerna jag har och köper som jag blev hooked på är oftast antingen av mina makeupartister som har prövat smink på mig eller att jag har fått det i bud och sen bara såhär, this is a keeper. Ja. Och sen går jag och köper om det. Typ NYX ögonbrynspenna är en sån grej som jag aldrig slutat med. Så jag fick hem deras. Men här finns det ju lite grejer som är lite kul. Det här är faktiskt en palett som kom i olika paletter med juledition. Jag vet inte vilket märke det är, men det står väl här någonstans. Too Faced. Och då fick jag 3 stycken olika. Och de har jag faktiskt använt väldigt länge. Kör och de du luktar choklad. Just det, de har smink som luktar grejer. Det är så sjukt. Men kör du mycket grejer till, alltså på dig själv också? Jag tänker när du gör liksom show och så, då har du väl makeupartist kanske? Ja, det beror på lite grann vad det är jag gör. Men jag skulle säga att mestadels nu för tiden är det folk som hjälper mig att sminka mig. Om jag är på turné själv eller spelar någonstans själv, då sminkar jag mig själv. Men jag är väldigt återhållsam med mitt eget smink när jag väl sminkar mig. Typ som idag, alltså jag har ingenting på mig förutom en krim. Alltså en liten krim. Ja, men jag fattar. I'm the alltså jag same. har aldrig smink på mig. Nej. Och jag tycker att det är så jävla skönt. Jag Och med. det är så jävla nice att gå och få smink av någon annan för de är så duktiga. Och så blir man så jävla snygg Alltså, då. det Men du här- har ändå x antal paletter här. Ska vi liksom in här? Oj vad mysigt, det var så varmt på golvet. Okej. Wow! Ja. Har du något speciellt som du använder till håret? Eller är det vad du har hemma? Nej men jag har absolut lite speciella grejer till håret. Så att först och främst så kör jag... Alltså in med bland klänningen. Ja, du kör Olaplex. Olaplex. De här, jag vet inte om det är samma... nu är det äckligt. Men jag vet inte om det... Tycker du att det är samma när man köper så här stor förpackning som små? Alltså samma innehåll? Ja, eller det är va? det. Ja, Tycker eller du? tänker du annat? Ja, men jag känner ibland när jag köper så här stora att det kan vara så här... det var inte lika bra som de små. Men det som kan hända, det är ju att om man använder shampoo och balsam samma under en lång tid, då är det som att håret vänjer sig. Just det. Och då blir det ju sämre och sämre nästan. Just det. Så kan ju vara det. Jag kör den här.
också. Silver. Silvershampoo. Och den Men du brukar har ditt blanda lite. naturliga hår eller? Nej. Alltså, så skulle Oj, ta va? Nej, du har löshår? Ja, hur mycket löshår som helst. Men hur gör du nu när du åker till USA då? Alltså jag har dött. Ja, nej, alltså det finns, ja, men alltså det finns några saker. Jag är så här, jag bryr mig inte så mycket om smink och så här hår. Smink, kläder, det kan vara lite så här, jag får komma och gå. Men mitt hår, det är mitt allt. Alltså, men hår, du vet hur mycket hår är. Ja, jag vet. Upplever du att det är svårt att hitta rätt produkter för just ditt hår så ska du lyssna extra noga nu. För nu tänkte jag guida er igenom den här djungeln för att hitta rätt hårvårdsserie. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Kerastase. Som många av er vet så har jag under senaste året använt mig av Gloss-serien från Kerastase. Och det passar mitt hår perfekt och det är ett blekt hår som är torrt och i behov av massa glans. Och det är precis det den här serien gör och den minskar även friss. Och en av mina bästa produkter i den här serien, det är deras Glaze Milk. Det här är ju då en spray som du kan ta i handdukstorkat hår. Den ger värmeskydd, minskar friss, ger massa glans och reder ut håret. Alltså det blir så mjukt, glossigt och härligt och stylingen håller också längre när man har använt den här serien. Näst ut så har vi ju Genesis och det här har vi pratat om så mycket och det här är en serie som jag återgår till och använder i perioder. Det här är ju för dig med håravfall, som har ett håravfall eller vill förebygga ett håravfall. Genesis har ju en full serie av produkter, men någonting som jag alltid adderar även i mina andra rutiner, det är Genesis serumet för hårbotten. Den här motverkar håravfall och lugnar hårbotten, så perfekt året runt, bara för att hjälpa till eller om du som sagt upplever ett större håravfall. Sen till nyheten eller nylanseringen Kronologist. Den här serien har ju funnits förut men återlanseras nu. Och den här är perfekt för alla åldrande hår. Precis som huden så åldras ju även håret såklart. Och det betyder att vi behöver nya produkter, nya rutiner för att motverka åldrandet även i håret. När man upplever ett åldrande hår så brukar det vara att man får mindre volym, mindre glans, man tappar hår. Det blir frissigt och torrt. Och det här är precis de grejerna som Kronologist går in och hjälper till med. Men det också gör det att det inte tynger ner håret. För det är ju en sån grej med mycket produkter som har mycket boostande egenskaper så kan de ju bli lite tunga för håret. Men det blir inte den här serien utan den är väldigt lätt, luftig, gör att du får den här volymen men ändå går in och ger den här vården och reparerar håret. Och det här nattserumet är verkligen en hero-produkt i hela den här serien. Den är ultralätt, du kan ta i den på kvällen i håret. Ta enkelt bara i det så här på kvällen, sover med det och det hjälper till att återfukta och hjälper till med de här ålderstecknen som kommer med tiden för håret. Och då är det extra viktigt att vi går in och boostar det och även gör det så här natttid så att vi har någonting som ligger och skyddar håret. Så för att sammanfatta det här så skulle jag säga att Gloss-serien är för dig som har typ mitt hår. Det är blekt, det är färgat, det skadas av värme och så vidare och man behöver den här glansen, minska friss, få värmeskydd av till exempel den här produkten, så är det här en toppenserie för just dig. När du upplever håravfall eller vill motverka håravfall så är Genesis en perfekt serie och det här serumet är även perfekt att lägga till i andra rutiner. Och sen Kronologist för alla med ett åldrande hår. Så känner du att precis som med huden så behöver du byta rutin så är det Kronologist som du ska satsa på. Och jag länkar alla de här produkterna och serierna här under. Hår är allt. Ja, och det är så jobbigt. Kostar hur mycket som helst i USA och de kan inte göra det. De kan inte hår och de kan inte blont hår. Och de kan ingenting. Nu började jag året för typ en vecka sedan vi satte till lite slingor. Men jag har varit så här mörkhårig och jag satte om mitt hår en gång. Och det tog typ 7 timmar. Jag hade med mina egna tejpfästen. De är så fucking dåliga på det. Sökte upp en hair talk specialist. För det finns bara hair talk specialister. Det tog, alltså, men de är ju knappt. Nej men alltså mitt hår satt ju här uppe liksom. Och jag fick ta ut den när jag kom hem med min syster. Och jag bara sa, sätt dem bara på samma ställe. Vi tar ut den i taget. Hon bara, ska jag duscha eller ska jag göra det? Jag bara, no, it's fine. Nej, sätt dem bara där de satt. Ja, sätt dem bara där de satt. Nej men det är väl lite jobbigt tycker jag. Än att jag inte hittat någon som kan hjälpa mig. Men jag har ganska kort hår egentligen nu. Som växer ut. Men du slingar det väl också då? Ja, jag slingar upp till bara. Och sen så... Så nu kommer det här vänta då tills nästa gång du kommer hem? Nej, jag sätter faktiskt in nytt hår. Så det här håret hade jag på salongen. Så nu bytte jag ut mitt hår som jag hade i. Jag hade i ett hår som jag haft ganska länge. I och med att jag har åkt fram och tillbaka så jag har haft mycket längre än vad jag brukar ha. Jag brukar kanske byta var 6:e månad. Just det. Ja, Olaplex 3 använder jag också.
Jag är obsessed med alla rengöring som finns till underlivet. Aha. Ja. Herregud, just Svenska grejer. Det är du ju obsessed med. Ja, men jag tycker alltid att man ska ha det i duschen. Ja. Alltså jag tycker alltid att man ska ha det i duschen. För att jag vet att så här, pH-värdet är inte likadant. Och jag tycker att det är rent och nice att ha en tvål för hela kroppen. Ja. Och ja, det finns Nivea och så där. Nej. Apotekets Apotekets egna. egna. Den där har jag ju tappat Labeln på. Ja, nej men den gillar jag. Så den har jag säkert tagit med till USA. Eller olika grejer till USA. Ja, men sen så gillar jag Ida Warg väldigt mycket. Alltså, jag tycker om Ida Wargs alla produkter nästan. Jag har gjort något samarbete med hennes spraytan. Ja. Men jag tycker att den är to go to den bästa om man ska ha en spraytan. Faktiskt. Går du och spraytannar inför grejer? Eller kör du egen? Jag kör egen för att vara säker på att det blir som jag vill ha det. Ja. Så det här kanske, nu flyttade vi från en annan lägenhet i somras hit. Så att det här kan ju vara lite diverse saker. Men den här har jag gillat. Är det också Ida Warg, va? Ja, Face mousse. Här är mina to go to. De här gillar jag. IGK. De där fick jag hem också. Jag har gillat den där. Disco. Ja. Alltså den känns så lugn för mitt hår. Ja, när jag fattar sätter det. på Och bara den. Men ger jag kan inte gloss. sätta på för mycket för då fastnar ingenting. Gud, det är verkligen... Åh gud, ja, vi går verkligen in djupt här. Ja, men det är så här, en jag bara, skatt. Det är som en skatt här. Det här, här är kosttillskott. Ja, Massa där har vi allt som vi köpt in till nu då. Vi gick och köpte allt det här. Svampkomplex var det där. För det här då, sportmagnesium. Ja. Så att vi köpte det här och sen drog Alex bara till USA. Och då lämnade han mig och då så gjorde då lämnade han mig och då hade vi gjort de här har vi lagt i dagar innan och då var det jättebra för då kan man bara ta det på morgonen. Men sen lämnade han mig och då var det så här att jag bara nej. Nu är du borta så vet jag inte riktigt vad jag ska göra med mina burkar. Så nu har du inte fullständigt i Nej. dina... Nej, så nu blir det inget. Så då blir det ingenting alls. Nej. Jag är ju då Alltså the doctor. Ja, okej. Jag är the doctor. Okej. Så att det här är ju allt från alltså det här är från USA alltihopa. Nighttime sleep aid, Jajamän. acid controller. Dayquil, Nightquil, yes. Det här känns som att det här är de här... Är det beta? Ja, men det är betablockerare tror jag. Ja, perfekt. Indireal. Alltså Det är det finns ju min favorit. allt för att bara ha en... Tar du det här är betablockerare när du ska göra någonting? Nej. Nähä. Varför har du dem då? Nej men det här är utskrivet, det har varit till någon sån grej. Att du ska göra någonting något där som man har får varit, lite puls. Exakt, det här är från 2022 så det måste vara Mello då kanske. Just det. Men det är så här, det kanske gått ut för länge sedan. Men då vet jag att det finns en sån här, eller man ska hålla något tal eller Ja, någonting. jag vet. Att Alltså man kan bli nervös. Ja, det ha är någon bra grej. hjälp. Gud, det här är ju väldigt intimt alltså. Ja, verkligen. Här kan man hitta något Ja, här kan man riktigt hitta något spännande. riktigt... Dayquil. Men tar du mycket liksom tabletter eller har du bara mycket tabletter? Jag har mycket tabletter. Jag tar inte så mycket tabletter. Nej. Jag har min ADHD-medicin som jag tar på morgonen. Och så tar jag någon acid om jag känner att jag har varit ute och rest. Alltså det är ju mestadels som jag kommer hem och det är som tidsskillnad. Ja. Från middagarna där och här. Då kan jag få lite bloated stomach när jag kommer hem. När fick Men du annars din inte. ADHD-diagnos? Så jag vill typ alltid veta om att jag har den själv. Men när jag aktivt bad mamma och pappa och så här. Hjälp mig. Ja, jag ska ha ADHD-medicin. Och då sa de, nej det ska du inte. Du kommer bli så förändrad. Mina föräldrar är ju läkare båda två. Just det. Så de var så här, nej men du ska inte in med något sånt. Och sen så här, jo men jag har faktiskt prövat min kompis och det funkar faktiskt typ så här. Och då var jag väl 17, skulle bli 18. Och då sa de, men okej då om du behöver någonting. Men då kollade de upp. Jag kollade upp allting. Och sen så hade vi då en privat klinik i Danmark. Där vi bodde jättenära. Och han tog emot oss med stora armar och bara så här, ni har superkrafter! Ni ska pröva det här och pröva det här. Och sen dess så har jag haft medicin utskrivet. Och det har inte förändrat dig liksom? Nej. Nej. Alltså bara jag- hjälpt dig? Ja, jag har väl förändrats väldigt mycket med tiden och åren. Men jag skulle säga att jag hade inga liksom, större problem. Jag har tagit mig genom skolan. Allt som man tycker är kul är ju relativt enkelt. Liksom. Och sen så finns det svårigheter och så. Men om man har ADHD och också tar medicin och kan få koll på den så kan du ju bara få fördelar med en ADHD exakt. egentligen. Och kände du då att du kunde liksom mer samla dig och komma till ro vissa stunder? Är det det 100%. som... Ja. Samla mig, kunde liksom lägga mitt fokus på vad jag ska lägga mitt fokus på. Sluta hetsäta är ju en del av att kunna få en bra medicin. Att inte hela tiden vara ute efter mer energi. För det är det vi har mindre av. Lite mindre
liksom våra dopaminnivåer går ju ner ganska fort för att man går med ganska mycket då, under perioder. Så att då kunde man få de nivåerna att bli liksom lite mer jämna. Och sen blev jag ju liksom vuxen de åren också. Det händer mycket när man är 21 och 22 tänker jag. Och 20 liksom. Men upplevde du problem med mat när du var yngre? Alltid haft ett sånt. Men jag vet inte om det har alltid varit lite så tjejigt också. Men inställningen till att alltid vara så här, vara smal och fin och sporta och liksom. Det är väl någonting vi alla växer upp med. Men framförallt liksom att man alltid varit ute efter energi till hjärnan tror jag. Och det är en stor del av att ha ADHD. Att liksom, du äter inte tills du är mätt, du äter tills det är slut. Och du öppnar kylen för att när jag kliver upp på morgonen varenda dag kan det vara så. Om jag inte ska iväg och bara behöver gå utanför dörren. Då vill jag gå upp på morgonen och äta allt. Alltså så känner jag för att jag behöver ha någonting. Jag behöver börja dagen. Ja. Alltså det sitter i att jag behöver en kick. Och kvällarna också. När jag blir trött då börjar jag äta. Ja. Och inte för att det är gott, men jag älskar mat också. Alltså jag älskar mat, jag älskar godis, jag älskar det. Men jag tror att det är kickarna eller jag vet. Har du upplevt ångest efter att du har ätit? 100%. Ja. Alltså det varit en ganska, man blir ju liksom till slut lite så av sig själv. Att om man är i de här tankarna väldigt ofta och länge så blir det ju inget bra. Nej. Och speciellt i vår lilla värld. Men det är väldigt naturligt. Alltså det är väldigt naturligt. Men övergör inte saker. Det är väl det man ger tipset till folk. Att det är så här, det blir bra. Du är lite bebistjock när du är liten. Och det ska vara så. Och det är lugnt. Och sen så växer du upp och du får dina tuttar. Du får din rumpa som den ska vara. Liksom, det kommer lösa sig. Du ska inte se ut som ett timglas när du är 11 år. Nej. Och, men har du fått en bättre relation med mat idag? 100%. Ja, gud. Och bara den saken att växa upp och bara... Jag får lära mig själv av allt jag gör. Och att lära sig själv av den maten jag äter och hur mycket jag äter påverkar hur jag mår. Det är fantastiskt. Och att det är kul med mat och att det är kul att träna. Och göra träning och göra det för att det är kul. Liksom. Och inte för att det måste för att man ska se ut på ett visst sätt. Liksom. Hur hanterar du kritik? För jag kan tänka mig alltså sociala medier och så Mello och massa grejer. Det kommer ju säkert några kommentarer. Alltså absolut. Jag har nog aldrig tagit den kritiken. Jag har aldrig brytt mig om vad någon annan säger. Men tills det sätter sig hos mig. Alltså tills jag inte bryr mig. Eller tills jag bryr mig. Så det har egentligen inte kommit från andra. Utan det har väl börjat hos mig. Och sen om det är någon annan som säger någonting. Då den får tycka vad den vill. Tills att jag tycker, om jag tycker samma som den. Det är väl då jag tror att mig. Exakt. Så. Vad jag kommer på nu så har jag inte några så här kropps... Nej. För jag har ändå haft liksom... Men du kan liksom bara kasta av dig om du ser någon elak kommentar eller någonting. Ja, de flesta. Alltså så, jag får väldigt lite hat ska jag säga. Alltså jag har fått väldigt lite genom åren. Och om det är någonting... Jag kommer typ inte ihåg, inte nu när vi pratar om det. Någonting som sitter kvar, det är väl mammor och sånt som bara såhär, åh vad tråkigt att du också ska bli en sån influencer som visar tuttarna och bikini på sig. Och jag bara såhär, fuck off. Alltså då kan jag lätt gå ut och lägga ut en tuttbild bara för att vara såhär, fuck you. Ja. Jag får visa mina... Gör vad jag vill. Jag gör vad jag vill. Det. Jag kom på att du har ju en syrra också som, håller hon på med musik fortfarande? Hon har släppt några låtar. Ja, Annabelle, hon är 10 år. Och... hon gjorde jag ska faktiskt till Örebro idag till hennes producent och vi åker här efter vi är klara sen. Men hon har precis gjort en låt som jag fick höra i förrgår som heter Kärlek börjar alltid med bråk. Alltså jag är så taggad på när hon får släppa den. Fan vad roligt. Det blev ju lite bråk där ett tag. Ja, det blev ju lite bråk kring hennes förra låt. Ja, det blev det. Tyckte hon det var jobbigt? Nej. Eller hon upplevde det kanske inte på det sättet, eller? Nej, hon tyckte inte det var jobbigt. Alltså hon är ju inte exponerad på det sättet. Nej. Och lika så är ju jag. Alltså jag är ju inte så mycket på internet själv. Vad man kan tro. Så det där gick lite obemärkt, eller? Ja, nej men det alltså absolut. Det var ju liksom inte obemärkt förbi. Nej, men det var ju en kort period också. Var ju så här, åh men gud vad är det som händer nu? Jag bara så, men hur kan ni sitta och titta på det här? Jag bara, gör det ni tycker är kul och sen så tar det sen. Men det blev ju liksom lite större då för dem, tyckte. Och jag var så här, okej. Hur löser vi det här? Det är inget problem förrän det blir ett problem. Men det är ju ofta inget problem om det inte skapas något problem liksom. Jag sa ju till henne, det kanske är bra om du inte sjunger den på... Hon skulle sjunga den på SM för hästhoppning. Och då sjöng hennes andra låt istället som jag sa till henne. Och bara så här. Men jag tycker bara det är tråkigt för hon tycker det är en fantastiskt fin låt. Liksom. Och sen så får man välja vad man tycker själv. Och hennes och deras liksom bild av låten, det är ju vad du
tycker den handlar om egentligen. Men såklart. för oss Och är ser det man inte det så. från en 10-årings perspektiv så kommer det ju inte handla om det alla Nej. andra tänkte att det handlade om. Nej men exakt. Och då är det lite så, det var våran genuina liksom grej med det här. Och det är inte ens jag, utan det är ju min lilla syster. Så att det finns olika sätt att se på det. Antingen kan man ju se det från det roliga hållet. Men det finns inte så mycket som händer i Sverige. Så att det är så här, oh my god, vi måste skapa någonting. Men sen Så är det känner väl jag. en lärdom man får ta med sig bara och vara 100%. så. Okej, då får Ja. vi tänka om när vi... Ja, verkligen. Bubble, vet du vad det är? Ja, amerikansk. det? Amerikansk, jag köpte i Amerika. Nej, vet. ja, Herregud, fråga mig familj- om något amerikanskt. Hon är delägare på det här. Är det? Ja, hon äger typ 60-70%. Va? Vem? Alltså... Emanuela. Ja. vad sa Nej, var det hon? Ja. Vadå vem? Ja. Farmor. Ja. Eller Nej. mormor. Ja. Men gud, det är skitsstort i USA. Ja, det blir jättestort. Det här är ju gjort i Men Frankrike. vadå, bor hon? Nej. Hon bor här i Europa. De Ja. bor i Lugano nu. Ja. Gud vad coolt. Jättekul. Ja, så det är inte amerikanskt. Det är inte amerikanskt, men det är insålt i Amerika. Ja, för det är ju väldigt stort. Det finns ju på Target bland annat. Skitkul faktiskt. Fan vad kul. Inte testat så mycket. Nej, men gud vad roligt. Sen är det här bara saker som man fått hem då. Ja, är det här din hudvårdsrutin? Ja, men alltså jag är ju Har så du en dålig. rutin? Nej. Nej, men nu köpte jag in de här innan jag åkte hem. Jaså? För att jag behöver ha något i ansiktet. Ja. Men okej, min rutin då som den ser ut. Ja, Revita Lift, behöver du verkligen det? Nej, behöver jag det? Nej, det är inte det lite så Är det för- anti-aging? Aha. Eller jag tänker... Jo, men det kanske The är. Lift. Alltså jag köpte ju en julkalender förra året som skulle vara Ja, men vadå, den här bioterm. bioterm? Så tänkte jag så här, men då hittar jag lite nya grejer som jag kan börja använda. Ja. Och jag har kört, de här har jag kört. Vet hon? Sisley. Ja, de har jag kört. Dyrt har det varit. Och då har jag Dyrt kört. har det varit. Så den har jag hemma. Den så här day cream. Trevlig ändå. Ja, den här funkar. Den är typ slut. Night cream. CeraVe. Den har du Den är nog nice. köpt i USA eller? Ja. För jag tror inte den här finns i Sverige. Men jag fick också ett bud på alla de här sakerna Ja. hem hit. Ja, det finns ju mycket i Sverige men vissa serier har de ju inte. Nej, exakt. Men vadå, så då är du en sån som Jag du är kör Sissel en där. kräm och... Så jag kör lite rengöring och sen kör jag någon kräm och sen någon ögongrej och på morgonen så kör jag någon dagkräm. Ja. Och då har jag kört också Sissels dagkräm med lite, det är inte den där, men jag har kört det är hennes olja och sen har jag kört en dagkräm med 50 i. Men du har aldrig haft problemhy då eller? Nej, Nej. jag tror... Det är alltid de här som Ja. inte har det. Som Nej, jag är vet. så här. Jag vet. Och så kör jag alltid den här på För morgonen. då kan man ju köra lite hej och hå. Ja. Alltså, Men du Sissel kör har jag faktiskt fastnat Ja. för produktmässigt. Gud, här kan du fan Men hitta vad som gillar helst. du att testa mycket grejer eller? Alltså köper du mycket för att du vill testa hudvård och sånt eller? Jag brukar, när jag behöver, då köper jag det. Och då ber jag om det bästa. Ja. Och så bara, ge mig det bästa. Vad blev det Sisley? Ja, och sen Ja. så får jag ju hem så mycket saker så det blir nästan det blir lite dåligt för mig. För att jag får hem så mycket så att det blir så... Du vet inte riktigt vad? Nej. Det här är min stora dröm med en person som har så här lite hit och hatt. Att så sätta en rutin. Bara, det här ska du köra, de här stegen Men ska kan du du köra. hjälpa mig med det då? Ja. Du får... Så jävla roligt. Ja, för att- alltså jag kanske ska Gud, skicka dig ett titta. bud innan du åker Ja, kan tillbaka. du göra det? Ja. Det hade ju varit otroligt Jag tror jag är någon att... budfirma. Ja! Den här är dock till alltså lifehacken. Ja, det till där. de som inte vet, de som fortfarande står med Depend. Jag vet. Det här använder vi på salong. Ni förstår gör du? det? Jajamän. Ja men alltså, det är ju därför. This is the best. Så att jag gör ju inte mina bryn heller. Det finns en salong i Stockholm som jag går och gör mina bryn hos. Och det är Lux. Jaha. Sankt Eriksplan tror jag den ligger. Hos Mikaela. Och mina bryn blir fantastiska och mina fransar är fantastiska. Och de håller sig så här i typ 2 månader. Böjer du dem sådär fint också? Ja, så jag har ingen mascara, ingenting just nu. Och sen bara får det vara så. Och sen så färgar jag på dem. Men allt som jag har här har jag också i USA. Alltså, jag hade velat att vi kom in i mitt badrum där. Ja. Det är väldigt fint. Eller det är så, då har kanske jag vi som samma ska grej. ta oss en Las Vegas-tur. Ja, visst. Förstå Här vad är trevligt. någonting. Ja, och här är det bara lite... Är det köpte här din sån... Den här köpte jag in nu, så det är den jag använt en gång. Det är så här Bright On Smile. så kör du någon alltså hemma. tandblekning på något Ja, sätt. Mm. men det här är mina vardagstabletter. Vardagstabletter. Ja, men det här är ju Vad så här menar du? ADHD-medicin. Ja. Belissas. Den här har jag legat här. Det är covers till tuttarna. nipple covers. Det här är lite allt i ett. Det är ögondroppar. Lash lift. Oj, och- oj, oj. Men kör du sånt här fransserum? Ja, det här är dock den här. Fransserum. Den. Va? Vad är det här? Det är en kräm. Så det är lash serum. Hydrating gel. Okej. Yes. Den där kör jag Vadå, jag tar det här på brynen och på fransarna? varje dag. Ur Ja, en tub? ja och så tar jag på lite. Aha, tar du en sån då? Och så kör man lite? Ja. Och den här är skön och
Den är återfuktande och den går väl inte in och växer till dem. Bara för att Jag tar lite här jag i tror mitt inte hår man som ska verkar spreta åt alla. växa till. Men om du har något bra serum också till fransar och bryn så kan du rekommendera det också. Jag hade en från Olaplex som jag körde lite grann. Men det är vad jag hittar och tar liksom. Och så bara, nu är den här i väskan och då kör jag lite av det. Och då kör du lite? Ja. Kör du på lite där? Men jag tror att man ska inte fixa för mycket. Men, Nej. men det är de som har rutiner som förblir unga, tror jag. Men den här är bra. Ja, den där har man sagt är bra. Ja, men den är bra för att få ner småhår. SPF 30. Är du duktig på SPF och sånt? Ja, men det skulle jag säga ibland. Det Jag tycker tror jag om inte på. Akos. Nej, jag tror inte heller att jag... Apotekets egna är det du menar? Ja, Ako. Eller Apotekets egna. De har faktiskt en skitbra face. Jag undrar vad det är för apoteksserie. Ja, ska jag ta... Jag måste ta Alltså, jag vill veta vad det är. Hjärtats. Det finns ju alla olika apotek. Typ den här är jättebra. Den här salvan har jag alltid. Vilket salva? Det är den här salvan. Alltså det är samma kortison. Så den har här jag är så- alltid hemma. Alltid. Det här är något jag måste köpa i USA. Alltid hemma. Och den har du då... Maximum strange. Så du har en till. Det här är Insect kortison? bites. Ja. Hydrokortison. Okej. Kan man säga. Men ja, det är så här, om du har... Ja, men det kan vara till allt till så här... Om du har utslag från jury eller soap. Psoriasis. Minor skin irritations. Och det är samma sån här. Då kör du en liten... Ja. Nu skulle du hämta en sminkväska så nu hämtar du en hel resväska. This is my makeup bag. Men vadå, det här är sånt som makeup-artister har typ. Ja! Och du är liksom din egen Det är min makeup-artist. Du egen. bara, hallå? Man blir lite så... Här ska man ju ha liksom... Alltså det här hade varit så perfekt för alla mina grejer. För att det är ju aldrig så mycket. Man har ju liksom... Och jag klär upp mina dansare. Om de ska ha liksom saker. Ska man lägga lite skor eller någonting. Ja, det är perfekt ju. Sen här har du då samlat ditt... Det här är det Typ sminket som jag tog med vardagssmink, mig eller? nu hem då. Och mitt vardagssmink ser ofta ut som så att det är gärna något inköpt från liksom senaste dagarna. Det är typ alltid det, mitt vardagssmink. För det blir alltid mer och mer. Eller saker försvinner. Vad har vi alltid först då? Jag skulle säga, men okej, det här är också den. Det här är min sminkväska då. Ja, och du här har en till där. har det blivit, där börjar borstarna i. De här är Dessa. trevliga ni. Ja, men det här är lifehack. Colgate. alltså- De här är fan smarta. Det är alltså färdig tandkräm i här. Så att det är en liten tandborste med inbyggd tandkräm och en tandpeta. Ser du? Det är fan sjukt. Då ska vi se, ska jag börja från början Ja. då? Ja, men då senaste tiden så har jag... jag tror jag använder det här mer på sommaren, ska jag säga. Eller när det är varmare. För här hemma i Sverige så tycker jag att det behövs Nej, inte. jag vet. Känner du också Det är ju primer. likadant? Ja, jag använder aldrig primer nästan. Nej. Jag vet inte varför. Men den här Hydro Grip, den älskar ju många. Alltså för den blir lite kladdig nästan. Verkligen. Så att den greppar åt sig smink bättre. De här, Är det foundation eller? foundation. Jajamän. Det bästa som finns tror jag. Sensai. Jag använder dock Flawless inte så Satin. mycket. Men de här har jag testat. De här har jag när jag gör mycket TV. Så då kör man och då blandar man ofta. Så att den här är väldigt mörk. Och så en ljusare. Typ. Och en lite ljusare. Ja. Men jag använder inte de här här nu. De där är inköpta nu efter nyår. Min lilla syster är 10 år. Ja. Hennes sminkväska, alltså, hon hade den här i den ljusaste tonen som finns. Och Annabelle var så fin i den och jag fick låna den. Och hon bara såhär, du får låna mitt smink om du vill. Hon är 10 och jag var såhär, oh my god, this day. Det är väl lite som den här skulle jag säga. Ja, men vet du vad det också är som? Charlotte Tilbury har ju en som heter Flawless Filter. Och det är som den. Är det? Men vänta, It's a dupe. just det. Jag har en favoritprodukt som jag inte har nu, just nu. Ja. Och det är en glow Nej men vänta, primer. den här är ju för fan... Det där är bara glow. Det är bara glow. Ja, men är det det? Ja. Hallå? Det är heter den Ja, Halo? är det det? Är det mer som en foundation? Nej, Nej, det är bara det är en glow. glow. Ah, ja. Nu har jag inte använt den på jättelänge men Anastasia har ett sånt här... Den där är också Foundation väldigt... stick. Ja, för den är också så lätt. Verkligen. Och det finns väl olika dagar för de här. Ja. Och det finns olika dagar där jag tycker att det här funkar jättebra. Eller att den här lägger sig under ögonen. Samma sak med de där. Att de här funkar jättebra. Sen då till concealer så är jag ju också en sån här tjej då. Jag har nog Tarte. 3 olika färger men nu är det bara en i den här ser jag. Men Tarte Shape Tape, det är en riktig klassiker. Ja, den tycker jag håller. Sen har jag den här. Min favorit. Ja, Jag älskar den här både i bronzer och rouge. och de har jag också. Jag fick hem alla från I Isora. love it. Och jag tycker de funkar jättebra. Så fina. Och så får man värma upp dem lite grann, använda dem i en Ja, sponge. men de går ju att blända svinbra. Så bra. Och nästan, alltså mycket bättre än vad heter de, nude stick? Eller vad Ja. heter de? Alltså mycket bättre än många dyra. Ja. Jag håller aldrig koll på mina borstar. Jag har hur mycket borstar som helst och jag köpte nya borstar nu till Men jul. Men ja.
Jo. Men du tvättar aldrig borstar eller? Utan då köper du nya typ? Jag köper ner. Jag tvättar några som jag så här, den här har jag haft länge och köpte ett kit. Den här köpte jag gillade den här. Gillar jättemycket. Den är väl lite likvärdig till den här skulle jag säga. Alltså en grej som jag då såg Hailey Bieber göra med den här. Det är ju att hon tar den här och så blandar hon den med hennes... Har du testat Rode-produkterna? Nej. Nej. Men där har hon en sån glazing milk som är typ som en Till läpparna? krämig, nej, som är som en toner som du klappar in. Som är lite så här återfuktande. Då tar hon den här på handen. Sen droppar hon 2 droppar av den där grejen. Så då blir den ännu mer tunn och... det är För den där är trevligt. tunn och nice. Exakt. Alltså, Men jag känner mig ibland väldigt vill jag att stolt den här ska för bli... Alltså, de här grejerna har jag faktiskt prövat och köpt själv. Alltså så här, den här har jag prövat ut och bara, okej, den här gillar jag, den här är tunn. Alltså man går till en bra Kicks eller ett ställe. Exakt, då kan man ändå få den hjälpen också. Får den jättebra hjälpen. Ja, den här, om jag ska rekommendera någonting, det här är en liten förpackning av den. Jag använder Face Oil från Sissel. Den ser ut så. Hallå! Ja, Lilla oljan. och den kan du köpa i en stor förpackning och den är faktiskt så härlig. Heads up till de som använder liksom brow face things. Att man får vara lite försiktig för att de går ju ner. Lite så. Just det. En liten vit penna från NYX kan man Kör använda. du det lite på insidan eller? Ja, ibland. Men jag tycker att man ser lite galen ut också. Man kan göra det. Alltså man ser kan lite där. Så. Men vad kör du till? Brynen kammar upp med någonting eller? Du har lite olika inte just nu, men Nej. ja. Den här köpte jag då. Jag håller faktiskt på med en liten intressant grej med mina syskon. Vi ska ju in på smink och... Ska ni? Ja, vi har tänkt det. Vi har jobbat med det ett tag. Det ska heta Tillsammans? Sex Beauty. Ja. Så det är Selma, Ellen och Klara Beauty. Nej, fy fan vad Och då roligt. kom jag på den här idén med en sån här borste. Ja. Det här är ju inte så fräscht när man använder... Ni ser ju vilken färg Nej, jag det blir på vet. när man ska ner i flaskan igen. Ja. Men den här är inte riktigt... Den är lite för... Det är som de här. Alltså det Ja, är jag precis vet. samma sak. Men det måste vara lite Det måste vara mjukare. lite, exakt. Men jag gillar den här konceptet att det inte kommer ner i Jag produkten vet, för det är igen. så äckligt när man stoppar ner Så det. fucking äckligt. Den här är liksom jag vet. transparent. Man bara, ja. Men jag vill använda alla olika möjliga. Det finns ju var i badrummet, alltså Anastasias, alla grejer. Någonting som håller. Är det smink ni tänker er främst då? Ja, vi kommer göra en sån här, vi kommer börja med att göra några så här, av våra favoriter. Något liknande av det här, alltså en sån här. Något liknande av Någon stick. bronzerstick och så. Något liknande av en sån här. Ja. Läpppennor. När i tiden är det här? Så att det kanske ligger 1 år framåt. Och det känns så snart. Och vi har börjat jobba med liksom, produkterna och hur de kommer se ut. Vi har en tanke på att de ska vara triangelformade. Alla grejer. Det finns inte på svenska marknaden. Och säck. Ja, för vi är 3. Och det är så här, Sex Beauty, det är svenska kronan. Lite kul. Men också att vi skulle vilja ta fram smink som man inte behöver kompromissa med. Eller... Det här är ju så många olika märken liksom. Men man kan ta fram någonting som vi har plockat upp från våra favoriter, från våra sminkväskor. Och då har vi Ellen som är 17 fyller 18 i år. Jag och Selma som är 25 då. Men här kan ju vi blanda lite. Jag säger Ellens sminkväska med NYX. Hon har inte råd med saker. Medan jag har råd med saker. Men man lånar varandra smink och bara fan den här bäst. Exakt. Den här kostar 7000. Den här kostar 700. Och så bara, vad är bäst? Och jag har fördelen att jag har prövat mycket smink. Och Ellen har fördelen att hon vågar utforska. Idomin, alltså de använder så sjuka grejer på så här. Och det blir så snyggt också. Men att vi kan skapa någonting som också håller för sport eller ridning. Alltså så kul att experimentera lite grann. Och ta fram någonting som kanske ligger i en prisvärd nivå. Men också bli vårat. Då får vi se hur det blir. Ja, visst. Sen så går man då till lite puder då kanske. Då så finns det lite jag olika just här. Där nu. Sissli här har du. Sissling. Säger man Sissli? Sissli. Sissli. Jag bara sagt Sissel och så bara... Men jag undrar, det är ju franskt så hur man säger det på franska, I don't know. Just nu så har jag använt dem där. Kör du mycket sådana här kontor? Nej, alltså verkligen inte. Den här hittar Känns jag... som det var ett tag sedan man gjorde det. Ja. Och sen den här mascarorna, det är mina to go to. No Panda Eye mascara som också funkar till lashlift. Var kommer de här ifrån? Den här vet jag att jag köpte på... Den här köpte jag på Kicks. Den här är Koreas det är den. bästsäljande. För det såg jag när jag var och köpte den. Den ser ut så. Den är alltså No Panda Eye så du tar bara bort den med varmt vatten. Jag tycker om Ida Vargs
hon har en palett, eller hon har en rund solpuder som luktar också lite Just cocoa. det, den har jag sett hos några. Den är så nice. Aldrig den testat. skulle jag säga. Vad använder du till läpparna då? Är det Okej, då är det min go-to. Och nu kommer jag inte öppna upp den för att jag vet att den är så jävla... Oj, Ja, men, den lilla. det är Bare Minerals Blissful Blush. Den använder jag. Blissful blush. Där behöver jag köpa en ny. Ja. Ögonbryn. Då är det soft brown med NYX. Och soft brown finns ju inte oftast. Den finns på Åhléns, på några utvalda. Ja, för det är en Åhléns. sån. Ja. Alltså en sån här som är nästan tuschpenna va? Som du drar streck med. Exakt. Men kör du något på läpparna efter att du haft läpparna? Så det brukar jag ha i väskan. Något gloss bara, Då eller? kör jag det jag har framme. Ja. För att det... Ja, det är vet som man med mitt aldrig. smink. Man vet inte vad man har kvar. Men jag har hur mycket, något Dior eller något... Man vet inte vad man fångar upp så att Nej. säga. Nej. Det här går i perioder vilka Ja, blush. jag har. Men Just nu kör du Hot Mama. men jag tyckte om någon som min syster hade. Jag vet inte vad det var. Isadora är bra faktiskt. De som Ja, har men till de de här. sticksen, de är ju jättenice. Ja. Sen har jag väl något sånt här. Jag brukar alltid ha något. Någon liten skugga typ. Ja, som bara ligger i väskan i alla fall. Om jag skulle vilja ha någonting. Du vill ha något där i. Ja. Det här är ju vårt sista segment. Ja. Och då brukar man få välja sina 3 favoritprodukter. Och varför man har valt dem. Och jag har valt 3 favoriter idag också. Så du kan börja varför du har valt Och dem jag där. ser att jag tycker om dina Ja, favoriter. du gillar dem. Men jag tror att Det är jag kommer dina. smyga ut dem så här. Ja, men då skulle jag säga de 3 som jag to go to. Om jag ska bara så här, du får bara ta med 3 grejer. Ja. Och åka jag till Precis. över natten någonstans. Då tar jag med mig min Lash Brow då tar du den. Hydrating Gel. För att den här kan jag bara sätta upp mina bryn och fransar med. Så det blir som min mascara och min liksom... Fattar. Så. Och sen så tar jag med mig min Snatch Pen. Alltid. Nu är mina bryn relativt nymålade. Så. Men annars så har jag inga bryn och då använder jag den här. Så då får jag bryn. Då är det Snatch Pen, yes. Och sen så tar jag mitt lilla läpp... Ja, läpparna. läpparna. Ja, då kör du den. Men jag känner att jag skulle kunna göra sådär också. Ja, du kan byta läpparna mot bronzer. Absolut. Så besatt är du inte av läpparna. Nej, så besatt jag inte av den. Nej. Så det här är naturligt och nice. Så ser jag lite brun ut och bryn och fransar. Mina 3 favoriter då. Jag tyckte du hade många av mina favoriter. Hade jag det? Ja, jag gillade mycket av dina Gjorde grejer. det? Ja. Vad stolt. Men en av dem är ju absolut den här. Isadora Contour Sticket och även blushen då, som finns i de här. För jag tycker de är så krämiga och härliga. Sen såklart Colgate engångstandborstar. Ja. Oh my god. Alltså vi har ju ett sleeping kit här. Alltså, du och jag vi kan åka på en weekend. Du och jag kan åka på en liten weekend där. Då har vi får sova i omgångar tandborste och sen såklart såmössan. Ja. Alltså den här är så trevlig. Ska jag Kan du inkludera såmössor i ert brand också? Sec Beauty. I Sec Beauty. Och kanske tandborstar. Tandborstar. Vet du vad jag också vill ha? Vad? Som finns utomlands. Det är portionsförpackningar med munskölj som man kan ha i väskan. Snyggt. Ja. Det är också en rolig grej. Ja, som för jag de är tycker du alltid ska för ha. stora. Jag Ja, har typ 3... man hatar ju att ha med en jävla flaska. Nej, utan man vill ha små sådana bara man kan ta efter maten. Du, tack snälla att vi får komma hem till dig. Alltså det här var så mysigt. Och jag längtar tills vi ska ses i Vegas eller i LA. Ja, men det här fixar vi. Svinkul. Och så kanske blir ett nytt avsnitt där. Ja. Där de får vara med oss och göra någonting kul. Gud vad roligt. Tack snälla ni som har tittat. Vi ses snart igen. Hejdå!